Det är väl i eftermiddag vi kommer att se det mest intressanta här med hur det fungerar i verkligheten. Men jag ska fortsätta lite grann på det här med tekniken och som Jari börjar på, så det blir delvis en återupprepning. Jag heter Gunnar Johansson, jobbar alltså för Mobility Guard. Det är vårt hus i Göteborg, Partille, där vi håller till. Det är alltså helt svenska, så vi utgår från svenska krav när vi utvecklar våra produkter, jobbar mycket mot offentlig sektor. Vi har ett antal kunder här i området, jag vill över hela Sverige, men just då, förutom då Sundsvall, så har vi Övik, Härnösand, Ånge, Timrå i det här området. Men över så finns vi spridda över hela Sverige och det är många kommuner, men även en del statliga verk. Vår resa med Sundsvalls kommun började, tror jag var 2007, när Sundsvall insåg att de blev en bättre lösning för extern åtkomst. De skickade ut en förfrågan med en tänkt målbild till ett antal företag. Och de fick också in ett antal svar, gjorde en utvärdering och upptäckte att då Mobility Guard var den bästa lösningen. Så vi har alltså jobbat tillsammans sedan 2007 och då byggde vi alltså ett säkerhetsskal runt Sundsvalls behov. Det är då tanken att vi ska skydda alla system de har, oavsett om det är webbsystem eller om det är andra typer av system. Det första de ville göra det var då att ha en lösning för anställda, men de ville även ha en lösning för då både skolan och för medborgare. Vi började för det första med att göra lösningen för anställda, där de då loggade in i Mobility Guard och nådde då de system som de ville nå med single sign-on. Byggde vidare med elever också där då, och några olika system. IST har vi hört mycket om idag, och en skolsoft fanns med där. Senare har vi byggt vidare så också ha med medborgare och vårdnadshavare, ett antal olika system, också single sign-on. Man löser då med olika typer av inloggningar, olika inloggningssätt här. Men det är fortfarande bara en Mobility Guard, en enda lösning så att säga. Ska jag flytta bort den eller flytta närmare? Närmare. Okej. Så här ser det ut om ni tittar på hemsidan. Det har då Sundsvall gjort som så att de har inloggning för elever, en för medborgare och en för medarbetare. Om man nu går in som medarbetare så kommer jag till Mobility Guards gränssnitt och där kan jag då välja om jag loggar in med sms-kod som en tvåfaktorsinloggning eller med vad Sundsvall kallar vanlig inloggning och vi kallar webbdosa. Där slår jag då mitt namn och mitt lösenord där det bör ingå siffror för att det ska vara svårare att få ut information, vilket lösenord jag slår. Och jag kommer in då på det intranät som Jari pratade om. Det står att jag är inloggad. Det står att jag är jag. Och i högra kanten så syns då de e-tjänster som jag har rätt att nå. För det är alltså en behörighetsstyrning när jag loggar in så jag ser de tjänster som jag har rätt att nå bara. Men inte det hela listan för det fick inte plats. Om jag hoppar tillbaka till utsidan så att säga, så som medborgare så når jag ju ett antal tjänster här som jag inte behöver logga in till. Men vill jag logga in då som medborgare, klicka på den knappen, kommer då till en e-legitimationsinloggning där jag kan använda alla typer av e-legitimation. Ja, även mobilt bank-ID som ni kanske även provat här till draknätet som är väldigt smidigt. Jag loggar in där och kommer då fram till de e-tjänster som kräver autentisering. Jag kan så gå vidare till de tjänsterna. Jag har inga, det syns att jag har inga pågående ärenden i den här kommunen. Det kommer att finnas med mina sidor här också så att man verkligen får då allting samlat.
Ja, jag revisade några sätt att logga in på, att autentisera sig på. Det finns fler varianter. Namnlösenord rekommenderar vi inte om man sitter externt ifrån. Det är väldigt enkelt, men det är säkerhetssynpunkter inte speciellt lyckat. Vi rekommenderar gärna webbdosan som en enkel inloggning där man slår namn, lösenord. I lösenordet bör det finnas med och siffror så att man inte kan läsa av med keylogger hela lösenordet. Och informationen från webbdosan den skickar vi i krypterad form då till server så det får större säkerhet. Har man olika typer av dosor, RSA, Vasco eller så i kommunen kan man använda dem till Mobility Guard. Har man mobiltelefon kan man ju använda SMS som ingångslösenord. Vi har också en lösning där man då kan lägga in en app i telefonen som då rullar engångslösenord på ett väldigt enkelt vis. Vill man ha engångslösenord via mail går det också bra. Såna USB-nycklar vet jag det finns på många skolor. Framförallt YubiKey. Det är väldigt lämpligt att använda. Man sätter in den i datorn, trycker på knappen och blir inloggad. Sen kan man ta ut den och stoppa den i fickan igen. En annan variant som vi har är SweKey som fungerar på ett annat vis. För den måste du ha i datorn hela tiden du jobbar. När du drar ut den så blir du automatiskt utloggad. Det kan vara en större säkerhet på det viset än med YubiKey. Vi har någonting som vi kallar för Enigma Code Matrix. Man kan skriva ut ett papper med en unik kod. Så varje papper har en unik kod. Och i skolvärlden kan då till exempel läraren skriva ut ett dokument, ett PDF-dokument med en unik kod på varje papper kopplad till en enskild elev i klassen. Man får alltså en väldigt enkel lösning för en tvåfaktorsinloggning om man behöver ha det. Och den kostar ett papper per användare. Det är inte bara elever som kan använda det här. Vi pratade om folk utan personnummer. Vi har kommuner som tittar på det här just för till exempel invandrare som inte fått personnummer än eller skyddad identitet. Det här är faktiskt en möjlighet att för kommuner att erbjuda till exempel föräldrar då en begränsad inloggning för att komma åt barnens IUP och så vidare utan att ha e-legitimation. Alla typer av e-legitimation naturligtvis kan vi erbjuda. Mobilt bank-ID är väldigt populärt nu. Vi har erbjudit det ungefär 2,5 år nu. Så att det finns många olika sätt att logga in om man vill logga in enkelt eller med en tvåfaktorsinloggning. Det finns några sätt ytterligare som då Sundsvall här har börjat använda. Och det var ju Draknätet som ni kanske använder allihopa. Det kompletterar vi med bibliotekskortet för alla som bor här i stan. Eller engångskod, alltså Mobility Guard som skriver ut engångskod. Vad de ni fick här utanför, ni som ville ha. Vi har ytterligare ett sätt, jag vet inte hur många som flög hit, som kom till Sundsvall-Timrå flygplats. Där har vi ytterligare en metod. Där bara behöver man ange sitt mobilnummer så får man en engångskod till mobilen som man kan använda och logga in. Alla de olika lösningarna är en enda Mobility Guard som administreras för ett enda sätt av IT-avdelningen här i Sundsvall. Så det är som sagt en integrerad del. Det är de här klossarna som Jari pratade om som vi kan bygga Mobility Guard med också. Man tar de bitar man vill. Sundsvall har tagit en stor lösning. Vill man ha en lösning för bara skolfederation så går det alldeles utmärkt att ta de små klossarna. Men som sagt, allt administreras från ett ställe, från en enda lösning. Skolfederation var ämnet för dagen. Men vad är federation för något då? Här har ni en krånglig förklaring. Federation innebär att en extern part autentiserar en användare åt en portal, en e-tjänst eller applikation. Med federation kan man skapa direktåtkomst från kommunen mot myndigheter, tjänsteleverantörer och andra externa parter via extern eller intern portal. Krångligt och bra. Om vi tittar vad det innebär i praktiken.
antag nu att min son blir sjuk och jag får stanna hemma och ta hand om honom. Då behöver jag logga in då till skolans tjänst för att anmäla sjukt barn. Och sannolikt så har jag fått då av läraren någon gång namn, användarnamn och lösenord som man ska använda för att logga in där. Och den lappen har jag nog någonstans kanske. Så då får man göra det. Men när jag ändå är hemma då och ska vårda barn så behöver jag anmäla det också till Försäkringskassan. Men det kan jag inte använda den lilla lappen utan jag får använda e-legitimation. Ja, logga in igen. Och när han nu är hemma så kanske jag vill kolla då, vad har han för läxor? Orkar han göra någonting nu när han är hemma trots att han är sjuk? Och det ligger sannolikt ett annat system i skolan. Va? Det är ett annat användarnamn och lösenord som man ska leta fram. Och det här är ju, tycker jag, krångligt. Förutom att det är krångligt för mig som användare så är det besvärligt för skolan. Så måste skicka ut de här namnen och lösenorden till alla föräldrar. Det är rätt stor administration för skoladministrationen. Så att säga. Så vad enkelt det skulle vara om jag kunde använda just det här vi kallar federation. Det vill säga att en extern part autentiserar en användare. Jag kanske kan logga in i kommunen. Och enkelt. Och sen då så bara därifrån klicka på länkar och komma åt de här systemen med federation. Där kommer federation in och blir riktigt bekväm för mig som användare. Det finns tre olika begrepp i det, SAML 2. Och det är ju användaren, det är jag som loggar in. Det är service providern. Hoppsan, ska vi hoppa tillbaka lite grann. Det är service provider, det är alltså den som tillhandahåller tjänsten. Och det är identity provider, den som hanterar autentisering. Det är alltså kommunen som håller rätt på min identitet. Som skickar över mina uppgifter till tjänsten. För att jag ska bli godkänd eller inte godkänd. Så det är de delarna. Så det är federation generellt sett. I det här fallet så behöver ju kommunen skicka över olika uppgifter till de olika e-tjänsterna. Så det är alltså för IDP:n att klara av det. Med Mobility Guard inga problem, vi bara ställer in i IDP:n vilka uppgifter som ska skickas vidare. Men det vore ju ännu enklare om man kunde skicka över samma. Och där har vi alltså Skolfederation som då gör då en gemensam samling så att det talar om för alla medlemmar oavsett om det är kommuner eller om det är tjänster. Talar om vilka uppgifter ska vi skicka över. Så alla som är med i federationen får tala om för Skolfederation vilka data jag har, vilka uppgifter jag har. Och det här metadata här, det är alltså vad Staffan kallar för medlemsregister. Där finns information om oss allihopa. Så när, om jag nu är lärare i Sundsvalls kommun så logga in via Mobility Guard. Mobility Guard läser från AD:et och jag blir inloggad i intranätet. Från intranätet kan jag då välja vilken tjänst jag vill komma till med singelsanon. Men som Jari sa så ligger den informationen i en annan katalog. Så att, vad får jag göra då? Mobility Guard får alltså läsa från den katalogen som man kallar det för hjärtat tror jag. Så att då IDP kan skicka över rätt information till de här uppgifterna, till då tjänsteleverantörerna. Det här låter jättekrångligt, ser jättekrångligt ut, men för mig som användare är jätteenkelt. Jag loggar in, jag kommer vidare. Och det är det som är stor del med vitsen med Skolfederation eller federation överhuvudtaget. Jari nämnde att man kunde logga in direkt i en tjänst. Och det väldigt lämpligt. Man loggar in i tjänsten men då måste tjänsten kolla vad är det här för filur. Då får man då kolla med Skolfederation med den anvisningstjänst som de har eller Discovery Service. Skolfederation kan tala om, jo det här är en filur ifrån Sundsvall. Och så går han tillbaka och kollar då att det är det så att säga och talar om för tjänsten att han får komma in där. Det är ett enkelt sätt att komma in.
Och man kan här då även hoppa mellan de olika tjänsterna naturligtvis, då, lika som tidigare. Vi tycker att ur säkerhetssynpunkt så är det bättre att gå in först till kommunen via Mobility Guard. Därför att i Mobility Guard har vi då något vi kallar för single sign out eller single log out. Betyder att loggar in i Mobility Guard, om du går vidare till, ursäkta mig, trycker på fel knapp. Där, om vi går vidare till de tjänsterna. Så när man då loggar ur Mobility Guard, då blir man också urloggad ur de här tjänsterna, allihopa. Om man går direkt hit, som jag visade innan, då blir man bara urloggad ur den tjänst man loggar ur. De andra ligger öppet tills en timeout så att säga, slår till, så man blir urloggad ur den. Så att jobbar man med läromedel, då kanske inte spelar så stor roll om någon skulle råka hitta och gå in på samma dator igen när man själv har loggat ut och kunna komma in där i det man själv har varit. Men när det är betygssystem så kanske det är bättre om man direkt blir urloggad när man loggar ur alltihopa. Som sagt, vi tycker det är säkrast att gå den vägen då via Mobility Guard så man får då single logout. Ja, nu har vi pratat skolfederation. Sundsvalls kommun använder skolfederation. Sedan tidigare så har de då federationer med då IST, It's Learning, Visma och lite annat som vi har kopplat in tidigare under åren. Men det är alltså ingen gemensam federation, utan det är då att vi får skicka olika uppgifter till de här olika tjänsteleverantörerna. Någonting som Staffan kommer prata sig varm för framöver, det är en annan federation som kallas för Sambi, som är ungefär skolfederation fast för vårdsektorn, sociala sektorn. Det kommer att komma här under närmsta åren sannolikt. En federation som fungerar redan idag, det är något som Mobility Guard och CGI har tillsammans. Så att det går alltså att göra som så att man loggar in i kommunen, från kommunen kan man gå direkt till Skatteverket, mina vårdkontakter, mina meddelanden etc. etc. Så det är också någonting som en federation som gör det enkelt för att man loggar in på ett ställe och så kommer man åt andra. Så det blir mer och mer sånt här som blir bekvämt för oss. Så vi ser fram emot en bekvämare värld. Ja, det var vad jag tänkte säga. Lennart uppmuntrar till frågor. Har ni någonting? Palle? Jag börjar med första. Utloggningen. Är det ett medvetet val? Förlåt? Utloggningen. Ja. Är det ett medvetet val att om man loggar ut via en tjänst så drar man inte igång en single logout? Det är ju Mobility Guard som loggar in dig så att säga. Så går du in via Mobility Guard, då har ju vi single logout den vägen. Vi kan ju inte styra om du går in via en tjänst. För att i samhället så kan man ju det. Det är ju det som är single logout. För jag loggar ju alltid in via Mobility Guard. Eller hur? Alltså det är ju alltid Mobility Guard som autentiserar mig. Och skickar en samhällsbiljett och behåller en session. Oavsett var jag börjar. Så jag var lite intresserad bara om det var ett medvetet val. För det är ju ett jättestort problem med single logout. Man förväntar sig kanske inte att om man loggar ut ur pingpong eller i It's Learning så ska man bli utloggad ur sin e-post. Vilket man ju blir om man har single sign-on till allting och väljer single logout. Så det var därför min fråga just, hur har ni valt, är det ett medvetet val att om man loggar ut ur en enstaka tjänst så blir man inte utloggad? Och vad händer då när man loggar ut ur den enstaka tjänsten? Det är också intressant. Vad dyker upp då? Får man en informationssida där det säger att nu är du utloggad ur den här tjänsten? Nej, du får ingen information på det viset. Nu tror jag du får hjälpa mig, Jari, för jag är inte hundra på det här hänger ihop. Jag är ingen tekniker som du vet sedan tidigare. Jag frågar mest, det handlar om användarupplevelsen. Det handlar inte egentligen om tekniken, utan det handlar om användarupplevelsen. Hur ser det ut för användaren? För det är jättestort, det är nästan det absolut svåraste med single sign-on. Det är hur gör man med utloggningen. Hur ska vi hantera det så att användaren förstår vad som händer? Oftast väljer man ju att inte göra det alls.
Eller göra precis som du säger, att om man går explicit till där man förstår att man verkligen loggar ut, så som att man går till ett mobility guard, då förstår man ju att man verkligen väljer att logga ut från allting. Mm. Men här blir du urloggad ur de här tjänsterna så att säga. Du blir inte urloggad ur mobility guard, och det kan man säga att medvetet var. Alltså, jag kan bara tillägga själva tjänsten, då är det ju alltså tjänsteleverantören i sig som styr hur det ser ut när man har loggat ut. Om man till exempel går på GLERUP så loggar ut, så ja, samma information som man får i övrigt när man loggar ut. Sen så är det ju som så också, just att Staffan får rätta mig fel, men single logout stöds ju inte överhuvudtaget av Skolfederation idag. Nej, förhindrar inte, men det stöds inte fullt ut. Va? Det finns inget, det är ingenting som Skolfederation har någonting med att göra egentligen, faktiskt. Så att det varken eller. Vi lägger oss inte i det. Hörrni, nu så vill jag rulla vidare. Nu har vi snackat mycket teori. Nu ska vi se om det blir lite praktik också före lunchen. Varsågod Martin. Tack. Ja, alla sitter och väntar på lunch nu. Jag ska hålla mig kort, hoppas jag. Det jag ska göra nu, det är att efter Jari och Gunnars presentationer här, så ska vi se hur det här funkar i verkligheten och om det funkar. Men det är klart det gör. Jag heter alltså Martin Ljungström och kommer från GLERUPS, och vi är en av de tjänsteleverantörer som levererar läromedel och lärverktyg, interaktiva böcker till Sundsvall. Jag kommer i eftermiddag köra en mer presentation kring boken och innehållet och verktyget som sådant. Och nu ska vi titta på hur det kan te sig då i Sundsvalls miljö just vid inloggningsförfarandet. Så att om jag loggar in här som elev nu, så loggar vi in som en demoelev. Så långt allt väl ser ut som, och då kommer jag in i Dexter. Detta är IST:s lösning, och från IST, som Gunnar beskrev, så har man tidigare satt upp en federation till It's Learning, som är lärplattformen som används på i Sundsvall, i alla fall på gymnasiet. Vi är alltså inte ännu formellt inne i Skolfederationen, utan nu är vi i en tidigare federering. Se om den funkar. Hänger lite på det. Titta. Demospöke, det är någonting som man kan köra det här 100 gånger innan och sen så funkar det inte den 101:a. Nåja, nu är jag inne i It's Learning i alla fall som elev, och då har jag ett antal kurser här, samarbetsplatser med min lärare, i detta fallet psykologi. Och på det här anslaget så finns det då ett antal länkar, och då finns det till exempel en länk till GLERUPS interaktiva böcker, och då kommer jag till startsidan, nu är det en uppdateringssida, så att en uppdatering som är aktuell här. Men då kommer jag till startsidan med alla mina böcker. Jag kan också klicka på en specifik länk till en bok. Och då kommer jag in i den här boken där jag befann mig senast. Härifrån kan jag ju sen givetvis navigera till min sida och få sammanställningen på alla mina böcker i GLERUPS utbud då, här där vi var precis. Tre böcker har den här läraren, eller eleven. Det som är lite häftigt här också, det är ju på tal om Spotify och så som har diskuterats, så har jag en tredje länk här till ett specifikt stycke i en bok från GLERUPS. Så klickar jag på den, så federerar jag och blir autentiserad och kommer in precis på det stycket som läraren då kan peka till via länken, och den länken som då läraren har hämtat för att åskådliggöra det för eleven, den ligger precis
vid det här stycket då, så jag kan hämta den. Härligt! Nu är det lunch och det var väl en bra... Ja, men det var snyggt i alla fall. Så mycket väsen för lite ull, va? Men det här är det mest otacksamma jäkla jobb jag håller på med. 2 timmars snack, så tar det liksom två, ja, par sekunder. Klick, klick. Nu är det lunch till klockan 13. Varsågoda.